Hej, mitt namn är Josef. Jag jobbar som lärare och programmeringslärare. Och i den här videon så vill jag släppa ut lite av tankar och känslor som jag har burit på de senaste 3 dagarna. Och det här berör ju då den här nya AI:n som har släppts som heter OpenAI. Och jag vill prata lite om den och ventilera mina tankar till största del, för det är mycket intryck som har samlats och väldigt stor grej enligt mig i alla fall. Och jag tänkte med den här videon förklara vad jag tycker, tänker och känner och visa lite exempel på AI helt enkelt. Så ChatAPI, eller OpenChatAPI som det heter, hittar jag på en hemsida som heter OpenAI, eller chat.openai.com. Och den här chattklienten är ju då tillgänglig i hela världen för alla att bara använda. Och det man kan göra med den här till en början, det är att skriva in saker och sen svara den här AI:n på de sakerna som man skriver in. Och det är nog där de flesta får en introduktion. Men den är så himla mycket mer, har jag märkt. Och jag tror jag vill egentligen väcka de här frågorna. Men jag börjar med att visa några exempel, för det lättaste sättet att beskriva den här på. Låt oss säga att jag vill veta vad jag ska äta i kommande vecka. Det är alltid en diskussion som jag och min fru har. Och när jag hjälpa mig med detta. Så jag kan skriva till den här AI:n att ge mig 7 stycken maträtter samt deras recept för kommande vecka. Och jag har inte förberett den här videon, utan allt det här som jag kommer skriva just nu, det kommer jag göra framför kameran helt enkelt. Så ska se. Tack för din fråga. Här får jag 7 maträtter som jag kan prova. Kycklinggryta med citrongräs och kokosmjölk. Och då får jag även receptet. Det låter faktiskt rätt gott. Kycklinggryta med citrongräs och kokosmjölk. Sen 2. Grönsakslasagne med aubergine och spenat. Låter inte heller helt fel faktiskt. Grädde i ugnen. Rödbitsrisotto med fetaost. Så jag gillar den här kycklinggrytan med citrongräs och mjölk väldigt mycket. Så jag kommer ta den. Och sedan så kommer jag säga, ge mig ett recept på med ingredienser och recept är ju egentligen det andra. Så vi tar denna fråga nu. Nu kommer jag trycka här uppe och starta om chatbotten. Och så testar vi. Då ska vi se. Och här får vi då ett recept på kycklinggryta med citrongräs och kokosmjölk. Och då behöver vi 1 kilo kycklingfiléer, kokosmjölk. Så nu så listar den allting. Och det här är ju väldigt användbart, bara i sig själv. Men jag kommer utgå ifrån den här videon ifrån mitt perspektiv som är lärare. Och då också programmeringslärare, och se, visa, försöka visa hur det här kommer, tror jag, förändra mitt sätt att arbeta och mina elevers också för den delens skull. Jag tror vi har sett här hur detta fungerar. Okej. Så vi startar om den. Jag är ju lärare i framförallt då, främst då programmering. Och ibland, i vissa delar av mitt arbete, till exempel där jag tar fram lektionsmaterial eller vad jag ska gå igenom inom olika områden. Det kan jag lägga en del tid på. Det kan vara rätt svårt ibland. Så låt oss säga, i mitt ämne så har vi någonting som kallas för, ta någonting, funktioner har vi i programmering. Och låt oss säga att jag vill förbereda en lektion och berätta lite om funktioner. Så då kan jag säga, ge mig 5 stycken exempel på funktioner inom programmering och hur dessa kan användas. Och de här instruktionerna, eller de här
instruktionerna på funktioner, de skulle jag ju kunna använda i en PowerPoint eller i ja, en föreläsning. Men formatet på skärmen här är ju redan relativt bra. Så här är fem exempel på funktioner inom programmering och hur de kan användas. Så print, input. Där har vi två stycken väldigt användbara funktioner, eller viktiga funktioner. Och här så gör den precis det som jag har bett den om, men de här funktionerna, de är väldigt speciella. Så jag behöver omformulera frågan lite grann på detta sättet. Hur man skapar och använder sig av funktioner. För nu visade den en del saker som finns. Jag vill visa hur man bygger de här själv. Så den gav mig rätt saker, men i fel kontext kan man säga. Så nu vill jag ha fem stycken exempel på hur man skapar och använder sig av det här. Och för det är det jag vill att eleverna ska lära sig egentligen. Jag vill jättegärna att eleverna lär sig det här också, men framför allt detta. Så här har vi då fem exempel på hur man skapar och använder sig av funktioner inom programmering. Och då ser vi en massa olika exempel. Detta är ju den vanligaste som man brukar, hej världen brukar man alltid göra. Här ser vi ett annat exempel som är lite svårare. Här ser vi ett tredje exempel som är ännu svårare. Så man kan också se att den sorterar, alltså det blir svårighetsgrad på de här. Och detta är i sig själv är jätteanvändbart och tydligt. Inte bara för mig själv utan också för mina elever. Så jätteimponerande. Och användbart för mig som lärare. Så detta här är ju någonting som jag kanske vill förklara för mina elever. Men nu kanske jag vill ha någonting som mina elever kan jobba med. Så då kan jag säga, ge mig fem stycken övningsuppgifter på hur man skapar och använder sig av funktioner i programmering. Så detta är mina uppgifter som jag vill visa i kanske till exempel en PowerPoint. Spelar inte så stor roll vad det är för någonting just nu. Nu vill jag ha övningsuppgifter. Inte bara kan den här AI:n skapa uppgifter eller exempel åt mina elever som jag kan stå och förklara för mina elever. Den kan också skapa uppgifter som mina elever ska jobba med för att förstå området. Den kan också skapa quiz questions, alltså typ om jag vill göra någon sån här Kahoot åt mig som jag kan använda mig av. Man behöver läsa vad den skriver så att den inte gör något konstigt. Men vad jag upplever så 90% av gångerna så är det bättre saker än vad jag kan komma på själv på om jag är lite stressad och så vidare. Men vi kan se här är fem övningsuppgifter som hjälper en att lära sig. Skapa med kvadrat, testa med olika tal, skapa med två som konkatenering. Ja, det här verkar intressant. Här la den till och med det verkar som någonting med ASCII. Ja, jätteimponerande. Nu har jag inte kollat detta jättetydligt, så det behöver man verkligen läsa igenom, men att ta fram sådana här uppgifter kan ta mig lång tid. Det här tar mycket, mycket kortare tid om jag får detta som jag kan arbeta med. Just nu, detta är ju programmering. Och detta här, allting är ju text kan man tänka. Allting är text med den här AI:n. Och den är fruktansvärt duktig på just mitt ämne programmering. Och jag kan ju bara prata ur min kontext. Den här botten kanske eller den här AI:n är säkert jättebra i andra yrkesgrupper med. Och det finns tillämpningsområden inom alla yrkesgrupper. Men låt oss säga att ja, den kan ju inte generera till exempel bilder ännu. Men det kan den på grund av kod. Så här har jag ett 3D-program. Detta kallas för Blender. Och låt oss säga att jag vill bygga någonting här inne. Jag kan ju lite om Blender, så jag vet att jag kan säga create a Blender script that creates five cubes in different sizes from big to small above each other
with a spacing of 5. Och man kan lära sig kod. Jag har gjort detta här själv någon gång i tiden, men jag kommer helt ärligt inte ihåg hur den koden såg ut och hur den skrevs. Och om jag ska googla upp detta så kommer det ta lite tid. Och då ser vi också att jag stavat en del fel här, men den kanske klarar det ändå. Ja, den klarar det. Helt otroligt. Mm. Så, då kopierar vi denna koden utan att ens titta på den och klistrar in den här och sen så kör vi det här skriptet. Och ser vi, då har den skapat de här. Vad den här kapabel till är enligt mig helt enormt. Jag vill visa en sak till. Jag har tagit en elevs uppgift här. En ganska stor uppgift. Och jag kan ta hela den här uppgiften som en av mina elever har skrivit. Och så kan jag säga rätta denna uppgift och ge positiv feedback och kommentarer på förbättringsmöjligheter. Jag vet inte varför den säger att den är inkomplet. Det kan ju hända att det är för mycket. Fast den är inte inkomplet. Men vad säger den? The code uses do while. The code should include break statement if. Gör den inte det? Nej, det gör den inte, precis. Ja. Så det fanns en del förslag. Det kan hända att den koden var komplex. I vilket fall som helst. Det här är en multitud snabbare än vad jag gör själv. Jag tar en annan kod. Rätta koden och ge förslag på förbättringar. Vi tar en ny kod ifrån en ny elev. Yes, så här får vi lite förslag på förbättringar på den här koden av en av mina elever med kommentarer som förtydligar vad eleven kan göra bättre som jag skulle kunna ge eleven. Jag skulle vilja dra rätt många exempel för jag har under de här 3 dagarna skaffat flera. Jag är ganska trött i huvudet för det är svårt att släppa det här. Eller jag har blivit lite manisk, det är därför jag spelar in den här videon för att kunna få bort det ur mitt huvud. Jag själv har använt det här för att lära mig att komma igång med nya språk mycket, mycket snabbare än vad jag gjort tidigare, programmeringsspråk, och se lösningar på problem som jag hade haft oerhört svårt att hitta informationen själv. Jag har använt det för att visa elever på lektioner problem med deras kod och förbättringar som de kan göra. Och förslag på lösningar som elever själva inte har tänkt på. Väldigt duktiga och intresserade elever har också liksom sett förbättringsmöjligheter och förslag på saker som de kan använda sig av för att deras kod ska bli bättre. Men det här är ju bara min kontext. Jag ser detta här lite som att alla yrkeskategorier har någonting att vinna på den här AI-teknologin. Och att den är här just nu. Och att den är så kapabel, det tycker jag är helt otroligt. Jag känner att det är lite så här som om ni har sett Matrix Neo, när han kommer upp ur den här världen, han har slåtts mot Morpheus. Och han säger liksom, eller han har lärt sig, och så säger han, jag kan Kung Fu. Och så får han fightas. Det känns lite på det här sättet i form av att alltså, allting jag kan göra nu, det är helt enormt. Det är något annat. Och det är lite som också i Alice i Underlandet, att man går djupare och djupare ner i det här kaninhålet. Och det bara öppnas nya dörrar hela tiden på möjligheter. Vad man kan göra. Jag kan ju generera ett träningsschema. Inte perfekt. Det finns saker som den gör fel.
den är överbelastad titt som tätt, men möjligheterna som finns här är helt enorma, upplever jag det som. Och jag förstår inte riktigt varför det inte är någon debatt ännu, eller det kanske det har varit, men jag kanske har missat den. Men det här är för mig jättestort. Jag kan bara visa en liten bit av det som jag har förstått hittills. Det finns så himla mycket mer. Och det här kommer ju bara växa och bli ännu starkare och bättre. Och detta här är någonting som vi inte kan stänga igen, upplever jag det som. Det är lite som Pandoras ask. Så den är öppnad nu, och nu handlar det om vad gör vi med det här. Men det finns så himla mycket potential och bra saker, tror jag, som man kan få ut av detta. Så jag hoppas att vi kan lära oss och bli bättre, smartare och få mera tid över till saker som är viktiga för oss och som ger oss glädje. Men jag har ingen aning. Men vi lär nog se det. Jag tror, vi får se om jag har rätt. Jag ska göra en prediction. Jag tror att vi kommer få se det här på nyheterna relativt snart, och vi kommer nog ha diskussioner på våra arbetsplatser om det här. Detta är ett paradigmskifte, tror jag. Detta är någonting annat, och det här kommer bara att bli mer och mer avancerat och mer användningsbart. Och det kommer säkerligen också komma en del jobbiga saker ur det här med. Jag bara tänker hemsidor och saker som inte riktigt behövs längre och så vidare. Men vi får se vad som händer. Jag tycker det här är spännande och väldigt intressant och lite läskigt också. Men ja. Tack. Jag behövde prata och skjuta här, för det har tryckt på mig länge. Så tack så mycket. Hej då.